Sasha-vloggen. Nå er vi her. Alle er her. Vi skal til Göteborg. Tjena. GBG-klubb. Tabby HBK. Rösta på oss. Rösta. Har vi en ny kamera? Ja, den ändrar inte alls. Hur känns det? Det känns bra. Spännande. Taggade. Bra. Very taggade. Nu har vi kommit på tåget. Åh, tack. Och då väntar vi, hur långt det tar det? Tre timmar. Till Götet. Fett taggish. Nu är vi klockan. Jag vet inte. 10:21. Vi ser när vi är framme. Okej, nu sitter vi här. Bistron. Ja, i bistron. Och vem har vi träffat, Gert? Peter. Oj. Och vem är det? Tränare, eller förbundskapten. Ja. Här har vi honom. Men vi har väl åkt i en timme typ. Så det är två timmar kvar. Fan, som är det? Oj, det där. Kanske hur mår du? Bra. Ja, bra. Okej, nu är det bara 10 minuter kvar tills vi kommer, eller är i Göteborg. Yes, queen. Nu har vi gått av och det låter jättemycket. Men vi ska ta spårvagnen till hotellet! Jesus! Yay! Här har vi bästa Scandic, bästa Sillane. Okej, okay, ja, vi har gått av tåget nu och är i Göteborg. Nu sitter vi på hotellet och ska kolla om vi kan checka in. Men vi tror inte att vi kommer få det. Vi är en timme tidiga. Ja, för men enligt till är vi 2 timmar tidiga. Jaha, oj. Nu är vi... Hej! Nu sitter vi... Okej, vi... Ja, du håller på. Vi har typ flätat, vi har bytt om, vi har chillat här i typ jättelänge. Hur många timmar? Ja, typ 3-4 timmar. Och om... Tre... Om typ en halvtimme har vi samling nu. 28 minuter så har vi samling. Ja, då har både de här klockorna. Nej, då har vi alla klockorna. 10:05. Nej, 19:50. Och så har vi blå. Då gör det. Så har vi blå har... Ja, just det. Vi ska inte samling, vi ska ju gå och äta middag. Och klockan någonting så har jag blå match. Jag har råkat glömma att filma hela dagen, verkligen. Typ. Blir den här bra? Ja. Jättefan. Beautiful! Det här är inte så spännande, så de tittar på. Nej, vi är liksom... Vi hade fan gärda. Ja, alltså vi har dansat på hotellrummet nu, så jag typ... Alltså, där och sett. Ja, i alla fall. Nu, oh, jävlar, nu kollar alla. Ja, ja, nu ska vi gå och käka. Och klockan är... Vänta. Ska vi sätta på musik nu? Ja. Ja, 17:48. Fint, nu ser man min bakgrund också. Ja, men den är jättegullig. Och sen så har vi match 19:30 och 20... 19:50 och 20:30! Och jag råkar så med in. Här... För henne, så jag fattar inte vad hon sätter. Här har vi dagens mat. Fett yummy. Eller det var jätteäckliga. Aha, ja, verkligen. Mm. Men det är bra. Jag gillar inte ens vanliga köttbullar. Nu ska vi till hallen, så häng med. Nu har vi bara dansat efter roligt i omklädningsrummet och sjungit och så. Och det andra laget börjar värma upp nu och det blir jättestelt. Nu kollar vi här, eller Önnered i Ystad, så kör vi vår grupp. Ja. Nu har vi vaknat. Och... klockan är 9:08. Och vi ska vara vid frukosten vid 9. Ja, och vi skulle ju vakna då om en halvtimme. Men någon här fick en hostattack och väckte alla. Va? Fast jag var vaken, men Bonnie och Celine vaknade. Det råkar bli så, jag kunde inte styra över det. Så. Måste jag gå på toa? Vi måste Greta på kopp då, alltså. Nu så käkar vi lite fulle. Yummy, yummy. Oh, klockan är typ 9. Det är hur som är spya. 08:47. Yes.
Till Valhalla. Valhalla. Och vi kör match 11 och 11 va? 11 kör vårt lag match och sen kör de andra typ 13. Ja. Vi vann matchen. Yay! Med 2011. Och det blev 21-12. Nej. Något sånt i alla fall. Och vi ska snart gå och käka. Klockan är 12:15. Ja, 12:15. 12. Ja. Och andra laget kör klockan 13:40. Nu ska Olivia byta om. Så är det. Här har vi dagens mat. Köttfärssås. Yummy. Rita. 7-8 kanske. Ja. Nu har vi käkat klart och vi ska röra oss mot hallen och kolla andra lagen. Där ser vi Ebba och Julia. Oj vad långsamt att den zoomar in så jag kan filma. Okej, Bonnie, hur kändes det efter matchen? Jag vet inte. Är du nöjd? Celine, hur kändes det efter matchen? Bra. Är du nöjd? Ja, ganska bra. Ni vann med 19-11 tror jag det blev. Ja. Mot Önnered också. Oj, där var nästa. Nu så ska vi till hallen igen. Vi var på hotellet och bytte om och lite så. Och vi ska köra och klockan är 2:50. Och vi kör 15:40. Ja. Så vi kör om 50 minuter. Ja. Önska oss lycka till! Lycka till! Tack! Okej, vänta. Kom igen, tjejer! Nu är klockan 17:00. Och... Yes! Täby har precis börjat sin match mot Orus. Vi vann vår match med 20 bollar typ. Och mot Ystad. Och nu, sen har vi hem och duscha och nu kollar vi på matchen och ska heja dem till Skagen. Nu är det ensam utsida här, Filipe. Nu är det ensam utsida. Bra, Greta! Almar! Åh, ja! Bra, Lisa! Titta på den ytan bakom med Lina. Gå till vänster! Åh, ja! Berlinus! Och vi vann med 20-12. Ja, jag fick en boll i skallen. Ja, men och sen var det någon tjej som skulle få ett rött kort, men fick bara en tvåa så liksom. Nej, jag kan inte. Yummy. Älskar skolmat. Eller klockan är typ 22:15. Och är verkligen. Ja. Och vi ska upp ganska tidigt imorgon för vi är åttondelsfinal klockan 8:20. Täby blå.
mot Stenungsund och Täby röda åttondelsfinal klockan 10:20. Nej, 10:40. 10:40 mot Sävehof. God natt allihopa. God natt Tisha. Hej, vi älskar er. Ja, nu har vi spelat. Va? Tacki! Nej, nu spelar vi in här. Ja, nu har vi spelat två matcher. Första matchen är beröd mot HV3 16-9 och okej match. Andra matchen Täby blå mot Sävehof 1 21-8 och okej match. Nu ska vi höra mosigt. Mosigt öge. Är jättetidigt. Så vi de öppnade då tydligen 7. Så vi behöver vänta i en kvart för att få komma in. Ja. Mappa. Vänta, här har vi då frullen. Yummy. Nu har Täby blå kört sin match mot Stenungsund. Och de vann den med 27-5. Ja, 27-5. och nu ska vi alla packa ihop och lämna våra saker i bagagerummet. Och de kommer möta Torslanda eller Önnered sen. Och vi kommer möta Sävehof. Ja. Sävehof. Och så ska vi lämna alla saker i bagagerummet. Sen ska vi dra till hallen och ska vi vara där resten av dagen. Och bara vänta på. Vi ska ha match vid 10:40. Ja! Yeah! Okej, andra laget vann sin match. Och nu ska vi köra match. Nu ska vi köra match mot Torslanda, kvart. Och de andra är också i kvart nu och möter Torslanda också. Vi vann alla matcher idag. Vi behövde inte köra mot varandra. Vi fick tröjor och medaljer. Smaka på guldet. Oh, okej, guys, vi vann hela kuppen. Ja. Med båda lagen. Eller 1-1 och 2. Men vi körde aldrig. Vi körde aldrig finalen. Men nu har vi bara dansat med kläderna på i duschen. Och haft jättevibe. Och jag har glömt filma idag. Men det är sånt som händer. Nu ska vi börja röra oss hemåt.